Den stora potentialen i Revolution Race ligger just i den här internationella expansionen. Som sagt, man har öppnat upp i ganska många länder ganska snabbt. Det är ganska enkelt för dem att öppna nya länder också, för man gör ofta så att man tar den amerikanska eller den europeiska sajten och så öppnar man upp den för försäljning i något nytt land och så testar man på lite och ser hur det går och om det liksom finns förutsättningar för en lokal sajt eller om man nöjer sig där så. Men nu tror jag att framöver så kommer mycket fokus ligga också på att växa på de här marknaderna som man redan finns i, för att man är fortfarande en ganska liten spelare på många av de här 40 marknaderna. Till exempel USA som man har växlat upp i under förra året, det är en väldigt stor outdoor-marknad. Kan man bara liksom ta en liten andel där så kan det ge ganska mycket tillväxt till Revolution Race. Mm. Och sen den andra delen i bolaget är marginalerna, de har ju väldigt hög lönsamhet. Men under förra året så föll rörelsemarginalen och nu har man sett under senaste två kvartalen att underliggande började lönsamheten förbättras och under första kvartalet i deras brutna räkenskapsår så steg faktiskt rörelsemarginalen. Så att det finns både potential för mycket mer tillväxt men också för marginalförstärkning här framöver. Jag fastnade vid det. Det var en jätteintressant analys det här med att de har så hög rörelsemarginal. Mm. För liksom att vara i en sån konkurrensutsatt bransch, runt 20% om jag minns rätt. Hur gör de det här? Ja, men precis, det är väldigt intressant just att deras rörelsemarginal föll till typ 20%, men det är fortfarande väldigt högt i den här branschen. Mm. Och mycket bygger på den här modellen att man säljer direkt till konsument. Sen måste du såklart ha en effektivitet i bolaget också när det kommer till marknadsföring, logistik och sånt där. Men den modellen med att sälja direkt till konsument är liksom grunden för de här höga marginalerna. Mm. Joel, är det här ett bolag som du har koll på? Ja, så att träffat dem några gånger och även med IPO ett kort tag, men sålde där under 2021. Men exakt som Julia säger, jag håller med i mångt och mycket egentligen med allting och det är ett jättefint bolag, fantastiska marginaler, en bra marknadsposition. Det man kan och undra lite på, det är liksom, bolaget är ju egentligen i mittsegmentet, liksom ett premium, inte premiumsegmentet, liksom där Haglöf de är, och inte liksom de billigaste, men mittsegmentet och hur man klarar den positionen på lång sikt. Liksom, för man brukar ofta prata om att det är ganska farligt att vara kvar i mitten, men hittills har de visat sig att de klarar jättebra med en fantastisk tillväxt och hålla marginalen. Mm. Men det är egentligen en fråga som jag funderar på, hur kommer de klara den positionen framöver när de mognar lite och ska fortsätta växa? Mm. Ja, men det är såklart en intressant fråga där och sen tycker jag ändå att hittills har de bevisat att de kan hantera den situationen väldigt bra och de har också väldigt lojala och nöjda kunder och det är väldigt viktigt och det tycker jag känns betryggande just i den frågan att man ändå ser att de är väldigt populära hos kunderna. Jag tänker på den här expansionen också. Finns det någon marknad som är särskilt intressant? Du nämnde USA. Ja, men USA är väl den jag tycker sticker ut mest. Även Kanada har man gått in nu och USA och Kanada tillsammans är ju en av världens största liksom outdoor-marknader. Så. Mm. Så det är intressant. Så vi har någon studie att det är framförallt hundägare som tenderar att äga eller använda Revolution Race Fixer så att man får gå dit i husdjurstätna marknader. Ja, men precis. Och sen har de ju också breddat sortimentet när vi kommer in på huset så har de ju hundkollektioner och de har även börjat sälja ungdomskläder nu också. Så det finns ju potential att växa på det sättet också, att man breddar liksom sortimentet mer.